Får inte in dem, och det är väl det som saknas just ikväll här, eller eftermiddag, att man inte har den här spetsen. Djurgårdare i båset, djurgårdare, Varrakas man över bord, han var inne i Röglebåset, och nu händer det grejer. Varrakas kommer att få med sig en utvisning på en Rögle-spelare. Jag tror Taylor Mattsson kommer att bli utvisad. Det är 3:41 kvar av perioden, det är en dråplig situation. För det är den unge Olhaver som tacklar Varrakas över bord. Han var över sargen. Och så kommer det då någonting när Varrakas vill försöka komma ut till spel igen. Och då dömer domaren som står väldigt bra placerad utvisning, Niklas. Jag är ledsen, Åke. Jag skulle vilja säga att jag såg allting. Men det är längst ner till vänster med alla Rögle-spelare stående upp i vägen. Här. Vi tittar igen. Där kommer det smällen. Och en ordentlig hastighet. Det är inte ofta man ser det när liksom katapulten skickar spelaren över. Bra tackling. Alltså, den är ingenting att snacka om. Vad som händer i båset sen. Lite gnat.